Varmt välkomna till Parken Södra och ett nytt avsnitt Det känns alltid lika kul att vara här, mitt namn är Mirza Tüle för er som inte vet Och vi har med oss två eh, minst lika stora stjärnor, om inte ännu större stjärnor måste jag ändå säga eh, Hazem Shamo som vanligt Och en back, ny gäst, yes, Hamoudi Album Najilo. uttalar jag rätt eller? <laughs> ja, helt rätt, helt rätt. Häftigt Härligt. häftigt, jag var lite orolig för att jag skulle uttala fel Jag vill ändå du vet, få in den här arabiskan men eh, mm. idag lyckades jag, välkommen i alla fall <laughs> Den är godkänd eller hur? Han ska börja driva, Jag vet inte ens börjat, han, han lägger dem där Det var helt rätt, det var helt rätt Först och främst Hamoudi, berätta lite för tittarna som inte har någon aning Vem är du egentligen? Eh, jag heter Hamoudi, som <laughs> Mirza sa nyss, eh, 20 år gammal eh, Älskar fotboll jättemycket jag älskar Barca jättemycket. Och eh, jag har alltid gillat det här och fokusera extra mycket på spel. Eh, det är inte bara resultat för mig, utan vi ska köra bra för att vinna. Vinner vi 1-0 med, med en dålig insats, eller 5-0 med en dålig insats, det, det blir inte lika kul för mig. Jag vet inte om Hazem tycker detsamma, men... Vi ska gå in i djupet på det där snart. Vi går in i djupet. Men eh, nej, jag kör futsal annars. Jobbar. Har en förening med en vän, jobbar mycket med barn. Mycket läsning och aktiviteter för dem. Det är lite kort sagt. Och inte bara kort sagt, det är ganska viktiga samhällsinsatser ni gör. Kan du berätta mer om den här läsningen? Mm. För det tror jag fler är nyfikna på. Vi håller en, en läsning en gång i veckan, en träff med elever från Borgsmoskolan nu. Vi har lyckats få ett samarbete med dem, efter att vi gjorde ett bra arbete med några av deras elever. Så nej, men det är inte svårare än så. Vi sitter i en och en halv timme, läser i kanske 30 minuter och diskuterar samtidigt mycket om själva boken. Sen fikar vi tillsammans, umgås. Sen hämtar vi en lokalförening som vi testar på någon olik... Det blir alltid olika sporter. Det kan vara fys ibland, kanske... Ja, Riktigt kul faktiskt ändå, ja, får man säga. Men, äh, varierar, Varierande också för dem. Jag tycker det är viktigt för dem med, mm. Inte bara sitta still. Få ja, göra ja. något annat än äh, lyssna och sånt. Men mm. vill läsa och lära röra på sig samtidigt. Ja, så ja, ni gör vi, jättebra jobb. Vi, vi försöker hitta en, en förening som passar dem, så de kan sysselsätta sig med det. Istället för att härja runt eller sitta hemma och spela bara. Mm. Så det är bara. Det är bara det. Yes som sagt, och eh, vill man följa eh, Hamoudi och resan så föreslår jag er att följa i första hand kunskapens hus på Instagram. Vi kommer mm. lägga upp här i klippet. Eh, så passa på verkligen att följa eh, det fantastiska arbetet som inte bara Hamoudi och grabbarna gör, ibland att aktiva drömmar. Mm. Följ också aktiva drömmar på Instagram. Utan även, eh, jag skulle även säga följ kunskapens hus, följ aktiva drömmar och eh, shoutout till er och även Marco mm. Briones, som vi också måste ge en jättestor shoutout till. Alltså Marco mm. Briones har ju varit en till stor hjälp för Parken Södra långt innan vi byggde den här studion. Och jag tänker att människor som Marco och Hamodi är verkligen viktiga för, eh, skulle jag säga, inte bara samhället i Norrköping, utan Sverige. Vi behöver verkligen integrera ungdomar ännu mer nu i mm. de här oroliga tiderna, inte minst i Norrköping. Mm. Så alltså, ni gör en fantastisk insats, och jag vet också att Hamoudi är en eh, stor supporter till oss. Vilket också eh, som sagt eh, hedrar. Och eh, det som är roligt Hamoudi är att eh, vi kommer prata mycket Barcelona, jag tror det kommer beröra många, eh, mm. Mm. hoppas vi. Och egentligen innan vi bara går in på själva Barca spåret så kan vi bara ta lite kort brief till alla tittare. Xavi har ju meddelat så sent som idag att han stannar. Det har varit egentligen snack i princip hela säsongen om att Xavi kommer lämna efter i år. Och resultaten har varit lite till och från, men nu kommer den här helomvändningen. Han har gjort en rejäl 360, Xavi stannar, och innan jag kommer med min åsikt så vill man ändå höra er två som är barça supporters ja, men Om vi börjar med vår gäst Hamoudi Hazem. Hur ser du på det här att Xavi eh, väljer att stanna i klubben? Eh, för min del är det det perfekta valet för klubben. Eh, för att han har börjat en process nu med de unga spelarna, som jag hade du om förut. Eh, men jag visste att han skulle stanna. Jag, hade, jag kände på mig att han inte skulle lämna. Han skulle inte lämna allting bakom sig bara sådär. Sen, sen gick det jättebra när han meddelade att han skulle sluta. Vi, vi vann några matcher i rad och det var, det var bra spel. Kubarzi fick komma in mer i spelet. Och där såg man ändå att det inte är inte fel på han utan det är fel på spelarna, själva organisationen. Det, det, det är mycket. Och visst har han vissa fel själv men kan, vi kan inte glömma att det är hans första klubb i Europa. Han har kommit från El Sadd Sad, i Qatar. Och, eh, jag kan inte säga att han gör det bra, för det är ändå Barca. De ska alltid vara på topp. Men han kom, tog över efter Koman, eh, nionde plats, kommer tvåa. Säsongen därpå vinner ligan. Så han har gjort det han ska göra. Men han behöver förbättra, för min del, val av spelare. Att Lewandowski, okej okay, han presterar inte i två, tre matcher. Då får han sitta, då får han känna att okej okay, det är inte bara att du heter Lewandowski du får spela utan prestera lite. Som han gjorde mot Real. Eh, Lewandowski var skugga hela matchen. Han bytte ut han. Och där, där visste jag ändå okej okay, han har personligheten och det är, det är bra för, för oss Barca-fans och för klubben att han stannar. Jag, jag ser jag både gott och ont att det är bra att Xavi är kvar. Eh, självklart eh, fantastiskt det han har gjort just nu. Han är på väg någonstans i sin karriär också, Xavi. Eh, framförallt med att satsa på just unga spelare. Men jag tror att det kommer att bli fortfarande att man vill ha ut Chavi till nästa år. Det kommer att bli den här snacket igen för att Det, det är ju, det, det som du är inne på, det är inte Chavis fel det, utan det är spelarna. Om inte spelarna lever upp till förväntningarna då är det Xavi som får rycka ut först. För det är alltid honom man kommer att klaga på. Och han är ju tyvärr inte, alltså han har inte erfarenhet ute i Europa. Uh, han har fått nu Champions League, komma till kvartsfinal. Mm. Kollar man året innan, man åker ju ganska tidigt i Champions League. Så att det, det, jag hade kunnat tänka mig att se någon förändring. Se någon annan än Xavi. Men vi får se. Vi får se om Xavi lyckas nu vända på hela och, och få till även Lewandowski också. Uh, visst, Lewandowski har inte presterat, men jag tror man, man har ingen annan anfallare. Särskilt nu när han byter formation, han byter spelidén till just kontringsspel, vilket är normalt just nu i fotbollsvärlden också. Att det är många lagföreningar som börjar spela mer kontringsfotboll. Eh, även de här eh, lagen som är vanas att passa. Så Xavi eh, har bytt lite nu filosofi. Det ser man de senaste två matcherna. Det har gett resultat. Lewandowski har blivit en, en viktig del i det. För han skrämmer ändå många försvarare med, med sin eh, liksom kroppsstorlek och mottagning. Men... Ja, jag kan hålla med att han inte levt upp till exakt de förväntningar man har haft på honom. Får jag flicka in där och ja, lägga en kommentar? Eh, Barcas fotbollsidentitet, det vet alla om. Om vad det är. Det kom redan från Cruyff, upp till Guardiola, sen vidare till Luis Enrique. Lite sämre med de här andra tränarna men vi har kvar identiteten och den ska inte ändras. Att Barca går på kontringsspel, det, det är det sista alla Barca-fans vill se. Okay, men det måste ske de, de, de någonstans ändring, annars kommer, är man lätt last eh, Ser man i pressspelet när man blir pressad, det, alltså det går inte att passa sig ur alltid. Det, det, tyvärr, vi, vi straffar oss själva med att passa en dålig pass. Jag förstår vad du menar där, men vi märkte ganska snabbt. Barca körde jättelågt, jätte, alltså det var skrämmande lågt att köra sig här mot PSG på hemmaplan. Du ledde med ett, med ett mål. Eh, vi får en chans, Lamine han gör sin magi. Vi gör ett mål. Men bra att vi kör så lågt, men om man börjar en match så lågt Sen börjar de gå upp lite bara efter målet Araujo tappar position, där kommer misstagen. Och det är där Barca, Barca är världens sämsta lock på försvara. Det kan det, jag lätt det. säga. Barsas ja, försvar, ja. Men det är också Chavis fel där. Att man, man vågar gå upp. Du alltså leder, det, du ska bara spela bekvämt. Kolla man under Pep Guardiolas tid. När man ledde, även liksom Luis Henrique. När man ledde matchen. Då var det man, drog man, man drog ner tempot. Man ville ha den här havet, Låta äh, motståndarlaget springa. Mm. Vara jobbiga. Men nu är det helt tvärtom. Nu är det så här, mm. Vi leder, samma, Kör på. Fortsätt ånga på. Jaga fler mål. Men vi sätter inte våra chanser. Vad händer? Vi hamnar efter. Och vi är ju tyvärr alltså, de dåligaste på att sätta våra chanser, men även försvara också. Det är där erfarenheten kommer från Xavi och flera andra eh, tränare. Jag tror till nästa gång om man leder med ett mål eller vad än det än är. Jag tror inte han kommer köra så lågt. För i slutet av vändan det är Barca. Det är, vår identitet ska inte förändras för att vi leder med 1-0 eller om det är 0-0. Oavsett vem vi möter, eh, hur svår matchen är, på vems plan det är. Vi ska hålla kvar i vår identitet och det är att hålla i boll. Bygga upp spelet mm. från målvakt till försvararna. Mitten kommer och möta. Det, det är som Guardiola säger. Barsas jag tror han sa det om Barca eller generellt om fotboll. Bästa, för, bästa sättet att försvara det är att hålla i boll och anfalla. Men jag, jag får jag flicka in här lite Alla. som neutral i det här sammanhanget. Är det inte lite för tidigt att prata om ändring av spel? Det Du pratar här om det här med omställningsspel. Men jag skulle nästan vilja säga att eh, jag tror bara att Xavi ska bygga vidare på det här. Alltså, och då menar jag inte att Eh, Barca ska bli mer eh, kontringsorienterad, utan snarare att okej, okay, vilka pusselbitar bör man lyfta? Jag tänker, jag tror Hamoudi är helt inne på rätt spår. Nu är det kanske dags att börja titta på en ersättare till Lewandowski. Han fyller 36 i år, alltså killen blir inte yngre. Och jag menar, ska Barcelona... Eh, det här är ju en klubb som ska kämpa om att vinna tripplar varje år. Mm. Och jag menar, det, det är ju den standarden alla är vana vid, som hejar på Barcelona. Och då är det klart att eh, hur bra man har visat att man kan vara, så räcker det inte. Alltså det är ju mm. det är en sak om man hejar på Arsenal till exempel. Jag som supporter är jättenöjd med den här säsongen, oavsett om det innebär att det blir noll titlar. Men där kan inte Barca vara, i förväntningarna. Utan, utan Barcelona är en klubb som... Vinner man inte titlar, då är det ett fiaskoår. Eh, säga vad man vill om det. Jag, jag tror det här var ett jättebra beslut. Jag är mer så här, En fråga jag vill ställa till er. Varför tror ni Xavi från början ville lämna överhuvudtaget? Vad tänker ni? Uh, jag? jag uh. kan få börja. <coughs> jag sa det till dig Mirza förut. Uh, det som Barça är både bra och dåliga på, det, det är våra legender som vi har. Nu snackar vi Xavi, Niesta, Puyol, Pique, Busquets, Jordi Alba, Sergio Roberto. Det är de här som är både födda och uppvuxna i Katalonien. Det, det blir alltså det, Om du åker ner till Barcelona nu och frågar om Sergio Roberto, för de är, är, är världens bästa mittfältare. Men det är Nej. inte för att han gjorde det här målet mot PSG utan det är för att han har tagit upp sig från skolan. Han är katalan, mm. han står upp för, det, för de vill bli självständiga och alla barca spelare som är från skolan och uppåt hela vägen. Oavsett om de kommer från därifrån eller från ett annat ställe. Det blir till slut att amen, katalonien för mig är viktigast. Barca, katalonien för mig är viktigast. Och Xavi, där tänkte han mest för eh, både för sin skull och mest för Barcas skull. För när han eh, sa beslutet om att lämna, det gick inte så bra för Barça. I princip hela den här säsongen har inte gått så bra, men det gick inte så bra. Och, eh, jag tror att han ville visa sin kärlek till klubben att okej, okay, det är dags för förändring. Det är fel på mig. Jag, jag kan inte vara kvar. Men vi märkte det ganska snabbt. Alltså, när han meddelade det där, spelarna kom med en annan mentalitet i matcherna. Det blev mer krig, krig på plan. Och eh, vi kom med bra resultat. Sen, vi förlorade mot PSG. Det, det är misstag vi förlorar på real senast, det, det var så många... Katastrof. Passningsmisstag. <laughs> ni ska inte det... prata om domarna. Säger domaren, kolla <laughs> kolla. Han är, han... <laughs> <laughs> Nej men... Eh, han, jag tror han valde att lämna det för att eh, han älskar klubben, han älskar landet, han älskar staden han bor i, han älskar kulturen och han vill inte bli den som Koman har blivit nu. Jag tror mer på att... Eh, han vill avsluta det ändå fint. Jag mm. tror, jag tror han, han känner på att nästa år är hans år. Eh, som tränare. Eh, nästa år kommer han lyckas eh, bättre. Nu har han fått mer kött på benen, nu vet han mer. Eh, och nu att man också även når upp till 1,1 och att man kan börja värva spelare dessutom. Eh, det har varit mycket snack om det nu senaste tiden. att man har på Förlåt att jag avbryter, vad är 1,1 för oss som inte har koll på det här? Det, det här är just i Spanien. Man har en begränsning på löner och sånt. Hur mycket man kan betala till spelare. Men även hur mycket man kan värva in. Och sen är det en intäkt som man måste ha eh, i föreningen. Eh, fair play. Fair play, man. precis. Det är mycket fair play det här. Eh, når du inte upp till den, då är det liksom kört. och kan inte värva vilka spel du vill. Eh, för då, uppnår du, då går du över gränsen eh, för budgeten. För hur eh, mycket betalning man kan göra och sånt. Så nu börjar man prata om att man uppnår det. Plus jag tror också att Camp nou, nya kamp Nou, jag tror han vill uppleva det med. Jag tror han vill också gå dit och känna att nu är vi större publik, spela mm. framför dem och framförallt unga spelare som börjar visa framfötter. Ni pratar om Lewandowski är slut. Jag tror inte han är slut. Jag tror han kommer hjälpa de här unga spelarna ganska bra till nästa år. Jag tror han har ett år till i sig innan han kan börja tacka för sig och lämna Barca. Alltså jag, jag, men, jag menar inte att han är slut. Jag säger bara att man måste titta på en framtid efter Lewandowski. Det var mer det som var min poäng. Sen delar jag helt uppfattning med Camp Nou. Jag tror att det är en jätteviktig faktor i sammanhanget. För att Bara det här att Barça inte är hemma Alltså det det, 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 alltså det Säga säg, säg, säg vad man vill, men jag tror det, det påverkar för fans, det påverkar för spelare. Alltså det här med att man, man inte är på Camp Nou, det är så stor skillnad. Jag, jag kan tänka mig att det är så många hemmapoäng som Barca har tappat för att man inte har trycket på Camp Nou. Mm. Ja. Du kan tänka såhär Mirza, från att gå till, jag vet inte hur man säger average eh, publiksiffra, det var någonstans mellan... Vet om jag har fel? 70... Man, man gick från 77 000, från 77, 000 till 50 000 till 45 Alltså, alltså det, det högsta för Camp är någonstans 100, 99. 90, 99. 90. Så det var alltså 77 000 på varje match, oavsett om det är viktigt eller oviktig. Sen komma till den här Mountjyik-planen... Eh, jag hatar <laughs> sådana fotbollsplaner, vet ni. publiken <laughs> är så långt ifrån. det. Katastrof talat. Vi är alltså, ett mål, det... ja, vi är ett mål, de, de springer 7 kilometer för att komma nära publiken. <laughs> no. det, det förstör lite för... Eh... Känslan. Ja. Jag tror att atmosfären alltså. För, för er som inte har varit i Barca, och alltså, Camp Nou, då, alltså, det, det är magiskt. Alltså, bara prata om det, man får ut av det. För att det är verkligen alltså, känslan där, det är tricket, du är nära i spelet. Även om du sitter på längst upp, du ser fortfarande matchen. Visst, det är små figurer som springer kanske runt, men den är en upplevelse. Alltså. Bara ljudet, bara trycket. 77 personer som tittar. Det är inte som en allsvenska match där det är knappt eh, 4-5 tusen på vissa matcher. Utan vi pratar om tio gånger det där alltså. Hazen kommer få de allsvenska fansen på sig, du vet, de har gått in i mig, de kommer gå in i dig med Hazen, du vet att det är, det är heligt att kritisera allsvenska support. Alltså det, du, du bryter mot allemansrätten som man säger i Sverige, det här, det här får du leva med. Men vi kommer prata svensk supporterskap alltså, svenska supporterskap och... Support, alltså det, går inte, fact, fact, det går inte. Det går inte, det går inte ärligt. Det kan, kan inte jämföra en Friends-arena, en svensk, all, svensk fotbollsmatch, det, det är knappt att det är 30 personer som går och tittar på uh, svenska landslaget. Det går inte. Ja, men du kan inte, nej nej nej, jag menar inte landslaget, men jag menar AIK bara allsvenskan. Nej, vadå då? AIK har ju bra fans. Nej. Hammarby har bäst. Alltså om du tycker, alltså Barca har inte de här fansen som är huliganer eller om man nej. säger så, för de huliganerna i Barca har blivit uh, utslängda från La Porte tror jag. Uh, för för länge sedan, sedan uh. Uh. Men... Uh, När Maradona bråkade, det var den tiden. Det är mest uh, <laughs> Barcas fans, I Camp Nou, det är tittande fans. Och hejande. De fansen vi har Lite hejande, det är det, det, det som stör mig lite men Allsvenskans fans som, som vi har här i Sverige, det är hejande fans. Så där får de ändå. Alltså oavsett om de är några eller hur många de är. Fan, 3000 snälla. Det, det är hejande alltså 3000 kan låta mer än, förstå mig yeah. rätt nu, men mer än 77 som bara kollar och klappar när man gör ett mål. Alltså, mm. gudarna, gudarna, gudarna ska veta en sak. Jag, jag har haft mina beefs med svenska supportrar på TikTok, men jag lovar, det är inte många länder i Europa som har så bra fans ja, som ja. Sverige. Ja, alltså det engagemanget, det drivet, den kärleken för sin förening. Alltså den är nästan på en nivå som att man blir avundsjuk, man tänker varför kan inte jag älska en klubb så här mycket? Det är klart att jag älskar Arsenal, men, men jag är inte från London. Men Nej. tänk dig, de här som hejar på AIK, Hammarby, Djurgården och alla egentligen klubbar i Sverige. Alltså det, det är unikt i svensk fotboll, jag, jag måste ändå, det måste man ändå ge de allsvenska fansen. Den atmosfären, 30 000 på Tele2 Arena, eh, Bayern. Mm. alltså kan man ta Sirius, förstår ni? Det är så här, helt sjukt om ni tänker efter. Det är ju större, alltså Hammarby har bättre publiksnitt. Än många lag i Serie A. Och, och bara där... Det är därför de är bäst när det kommer till publik. Ja, men nu, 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 nämnde jag, nu nämnde jag bara Bayern som exempel. Det är inte så att AIK är mycket sämre, eh, Djurgården är inte mycket sämre. Då har jag inte ens nämnt IFK Göteborg som... Herregud hur mycket de stöttade IFK Göteborg förra året när de var så kassa som de var. Så att jag menar, den läktarkulturen vi har i Sverige, och, och kontra europeisk, alltså vi ligger väldigt bra till. Ett väldigt, exempel, väldigt bra till. Ett exempel nu, IFK möter ju Elfsborg. Det är några på, på planen men jag såg tifot innan matchen. Så om du tänker efter det är sinnessjukt. Mm. Europeisk fotboll, vi ser tifos bara när det är Derbymatcher. Derbymatcher, ja. sådana matcher. I FK, jag, nu pratar vi IFK, deras plan. Det är det, max 14 000 tror ja, jag. 15, sen tror jag högst. Men på kurva är det ändå värsta tifot och nästan fullsatt. Så det, är, det som är bra i Allsvenskan det är, det hej, det är att de är hejande fans. De är inte tittande. Som i Barca, tyvärr. Uh, ba Barca, vissa matcher är de väldigt... Men pratar <laughs> alltså, vi om stora matcher... Alltså det! Nej, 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 nej. <laughs> also, jag ska vara ärlig. Nej, nej, jag håller med honom faktiskt, att, att Barca har ju mest tittande, men det är inte konstigt heller. Fan, hälften av publiken är ju, ursäkta men, det är typ kineser och alla som inte kan spanska. Ja, men, det men, det, men det här är ju globaliseringen, fotbollen ja, har ju ja. blivit en globaliserad sport, hela världen är globaliserad, det är ju bara att kolla Premier League, herregud. Hur ja, många, ja, ja. Du, du, alltså... Men det är engelska fortfarande, du kan prata engelska och skriva, men vad fan, ja, hur många kan spanska? Det... Ja, fast, det... fast, fast helt ärligt tycker jag, om, om vi om nu ska prata det folkliga, ja. alltså så här, vi vanliga arbetarklassmänniskor säger vi, om vi nu ska kalla oss det. Alltså till exempel, åker du till Barcelona, du kan fortfarande i teorin köpa en biljett utanför arenan. Ja, det ja. kan du absolut göra i Italien, England, mission impossible. Det alltså svårast, Det är jättesvårt. Ja, ja. Mm. Och redan där så tycker jag att, att det, det, det lilla vackra är fortfarande kvar inom den internationella fotbollen. Ändå. Att du kan köpa av någon såhär, någon medlem som vill bli av med sin biljett så här möter Celta Vigo eller vad det nu är. Förstår ni? Eller Frankfurt. Frankfurt. Ja... Men, men, um, Frankfurt. <laughs> jag fattar inte vad de gör. Det, det, är bara, det, det säger ganska mycket. Alltså om, om Barça supportrar, ärligt talat. Att man säljer sin biljett för att man är sur på styrelsen. Var fan, går dit och heja på laget. Du, du är där för du är inte där för styrelsen. Men det känns ändå som att tiderna, tiderna där eh, Barça behövde hyra ut Camp Nou för bröllop, det är väl förbi eller? Nej, det finns ännu inte. Är det, fortfarande <laughs> det är problem? Bro, det är problem, eh, <laughs> <får> <laughs> <laughs> Det är problem. Vi behöver få in pengar. Hazen, förlåt, var inne på förut med det här 1,1, fair grejen och så, när det gäller att värva inspelare. spelare. Eh, där vi Barca-fans måste veta att vi, vi kommer, vi kommer förlora... <fey> <skrisa> äh, seriöst, men vi kommer förlora antingen De Jong eller någon, eh, någon stor spelare för att uppnå den här 1,1. Det... Till, till er det som alla är så det där, om vi inte ska tappa våra spelare, snälla gör bröllop i Barsta. Oh, <coughs> <skrisa> Donera göra... <skrisa> till Parken <skrisa> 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 Men äh, <skrisa> <laughs> det är att man dem? kan göra i, i, i de flesta planerna i, i Europa. I men, Madrid går det också att göra bröllop. Men jag varför jag väljer man att göra det? Va, alltså, varför vill man ha bröllop på en fotbollsarena? Ja. Känslan tror jag. Man kommer ihåg bättre liksom, att här, det var något stort. Men, äh, tror ni att syrianer i Sverige vet det här? <laughs> <laughs> ska, ska vi skicka dem dit eller? <laughs> Nej men det, det handlar ju om att, uh, om du gillar nu Arsenal så mycket, Skulle det betyda mer för dig att göra bröllopet i arenan eller kanske i någon lokal du det, det är mer häftigt, det är mer häftigt. Är, ärligt, nu, men ärligt nu, om jag skulle gifta mig på Emirates Stadium, Alltså det skulle ändå vara så här, ärligt, att jag är på min en min arena är för, för sext, ja, men ärligt, 60 000 pers, Jag får dit en, ett riktigt bra bröllop om jag har tur, Tretton. Om man inte har så här rottar i sitt umgänge, Du <laughs> <ni> vet. <laughs> då en, en riktig, ett, ett riktigt bra bröllop skulle jag få ditt 600 pers. Och då ser det helt plötsligt ganska dåligt ut. Att ha en här en astom arena och ska du ha bröllop på en. Ah, men tänk er själva, det ska ändå vara... Men bror, du fyller ju vi, inte vi platserna supportrar. utan du fyller ju själva planen. Men det spelar ingen roll, det är ju de tomma platserna som syns. Är det inte det vi pratar om eller? Vi, vi lägger ah, upp bara, det <laughs> gör inget. Målare <laughs> varje... <laughs> det, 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 var det. det var någon förening i, häromdagen, tror jag. Det, var in, det var inte för länge sedan, Eller kanske några år tillbaka sedan, Då hade de lagt bara, när det, det var så här, corona, De hade fyllt på bara varenda arena med låtsasgubbar och sånt. Förresten, det måste vi ändå prata om lite sen. E, e, alltså det här med pandemifotbollen, uh -huh. Vet ni vad man saknar mest? Att höra spelarna. Uh -huh. alltså, ja, det var ändå, ja. <laughs> när de svor och, och så här. Ja, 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 ja. Alltså, då, fick man, då, då kändes ändå fotbollen verklig. På ett sätt, även fast, alltså man saknar inte pandemin, herregud. Nej, men, nej. men man saknar ändå att höra skitsnacket. Vad tänker mm. ni? Det, det gör man faktiskt. Jag tänker framförallt att, eh, man, man här, ser inte du? Det, det blir konstigt för även spelarna, att man hör varandra själv säga oj, nu står jag här, oj, shit. Vanligtvis kanske de inte här vad de ser till, till varandra. För de är så mycket, alltså tekniskt såhär, oh, det här ska du göra, det här ska du sitta i huvudet, bakhuvudet liksom. Du ska kunna blunda och passa en boll till spelaren, för du vet att han ska ta löpningen. Men nu, alla hör, säger du pratas man ju och spanska, så de, de här ju. Så att det... Jag kommer ihåg när Kulusevski spelade för Ljuven pandemin. Alltså, när man hörde hans orten, Är det din ja. mamma bre? Ja. <laughs> Nej, men, ja. Det var ju kul att lyssna på dem, men samtidigt, du vet. Känslan när det är de fans, det de är något annat. Det de är som att man inte ens kollar på matchen. Det... Jag tror det var en mardröm för alla klubbar. Pandemin ja, ja. slog alla hårt, alltså, det ska man också säga. Ja, Barça om någon klubb, led väl jättetungt. Vår käre vän Bartomio. Jag vet inte ens vad han gör nu <laughs> här tiden. Han, Fast, alltså, han, lever i, han lever i exil, han vågar inte vistas <laughs> i Katalonien längre. <laughs> han, ett, jag tror, jag tror, han har ju bett om att få komma ut och prata, jag tror inte han kommer få göra det. Ärligt talat, jag tror min vad ska han prata om? Det är de, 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 de inte ens hans fördel tror jag inte. Nej. De kommer kom göra som i Irak, kasta skor på honom. Jag tänker såhär så äh, grabbar. Vi, vi tappar en av de bästa spelarna i världen tack vare honom, det är klart. Hade eh, jag varit där, jag hade kastat skor på honom, ärligt talat. Alltså. <här> Tofflor allt, allt som hon har allt. på fötterna, det är bara... Inte en toffla bror. Jag det? För för runda av barsa diskussionen som jag tycker är jätteintressant? Vad tror vi om framtiden då? Vi har pratat en hel del om framtiden egentligen. Vi har pratat dåtid och vad som har lett till där vi är. Vi har ju ett Real Madrid, för nu måste vi ändå prata Runt Barça, vad är det konkurrerar med? Och någonstans, alltså Girona kommer aldrig göra en så här bra säsong igen. Så redan här kanske Barça kan plocka billigt, tänker jag kanske. Sälja dyrt, värva billigt. Det alternativet tänker jag dels på. Real Madrid, vad tror vi kring deras framtid? Jag, jag tänker att Ancelotti kommer stanna en säsong till, sen tror jag att Real Madrid går för Xabi Alonso. Det är vad mm. jag tror att Real Madrid har på sin radar. Vad kan Barça göra nästa säsong för att Vinna ligan, eller till och med kanske vinna en dubbel eller till och med en trippel. Alltså, vad är nästa steg nu i utvecklingen? Nu är Xavi kvar. Vad vill ni se? Champions League. Det är det. Jag skiter i Det liga. roliga var att jag Ärligt gjorde det värsta jag överläggningen. Han svarade bara. Ärligt talat. Jag tror det kommer bli helt annorlunda eh, till nästa år. Eh, självklart vi ska vi gå för trippeln. Eh, allt är i våra egna händer. Du eh, pratar om konkurrens. Jag tror, vi konkurrerar mer mot oss själva i detta fall. Eh, Visst kommer ju de här rivalerna, Real, Atletico Madrid, Atletico Bilbao. Eh, Grona kommer inte lyckas igen. Det kan jag säga, att det är kört för dem. Många av deras spelare kommer att lämna. Eh, göra ett stora, större namn för sig själva. Eh, men för Barcas del, jag tror unga spelare kommer börja nytta av sig ännu mer. Eh, nu har de sett en öppning att Xavi ger dem möjligheten. Fler hungriga spelare kommer komma in med hjälp av veteraner. Så kommer det här bli kanonbra. Bara innan Hamoudi fortsätter. Vi måste ändå prata lite Girona. Tror ni inte ändå att vissa spelare vill vara kvar i och med att de kanske når Champions League? Eller vad tänker ni? Det, det kommer nog bli svårt att hålla kvar. Bara de trogna kommer att stanna kvar. De som verkligen spelar för Girona och inte för pengar och större klubb. Har du drömmar om att spela i City? Kommer City ryka i dig? Kommer Real Madrid ryka i dig? Kommer Barça? Jag tror många hade sagt i framtiden. Det här är bara ett år, vi är med i Champions League. Nästa år kommer jag inte få den här chansen. Barca kommer inte ringa varje dag. Real kommer inte ringa varje dag. Vi går dit. Eh, även om jag blir bänkspelare där. De ringer inte. Eh, kolla många spelare som har kommit in till Barca, framförallt. Eh, stora namn, stjärnor, men de har inte varit där och suttit på bänk för att det är Barca. Så att, eh, jag tror det är sånt som påverkar mycket. Jag mm. vet inte vad Hamoudi säger. Nej, men vi får inte glömma att Hälften av, mer än hälften också är eh, spelare som tillhör City. Vet om ni vet om det men. Jo. Många av dem tillhör city och Samma ägare. Eh, samma ägare men många av dem är, jag tror på lån eller någonting från city till eh, Girona. Eh, det riktas ju redan nu att till exempel, Savio tror jag han heter, Savio. Deras vänsterritter eller högerritter, Riktas till city. Deras högerback riktas till Real. Inne mittvältaren Erik Garcia tror jag riktas till Barca. Han är ju lån dit så att han kommer inte komma tillbaka. Från Barca? Nej. Han var lånad. Han var utlånad till... Äh, jag har för mig att han blev utlånad till Grüna. Inte från Barca, nej nej nej. Jo. Du är ute och på det. Garcias? Nej, han är visst... Du snackade om mittbacken. Jaha, ah, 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 du pratar om... det. mittfältare Jaha, då är det en annan sak. Inne-mittfältare, ja. Det är en annan sak. Om, om jag får flicka in här, men vi måste ju ändå ha ett sidospår i den här eh, Barca-avslutningen mm. på diskussionen. Alltså city. Herregud vad, vad de producerar spelare. Och nu pratar vi spelare som inte ens tillhör klubben. Kolla bara Cole Palmer, alltså Cole Palmer har ju räddat Chelsea helt själv känns som. Mm. Vi pratar om, och, och det, är ju, det är ju en spelare som man ändå får säga inte platsade eh, i City, vilket gjorde att han lämnade. Eh, och nu Girona som egentligen är lite farmarlag till City. Ja, liksom, Säger inte lite det här om, om det här arvet som Barcelona har gett? För dig ändå, är det inte Chichi Bergerstein? Är inte jo. han i city nu och jo. jobbar med ungdomsverksamheten och hela klubbstrukturen? Vi har ju Pep som har skapat den här dynastin. Alltså, jag tänker, hur, hur ska Barca nå tillbaka? Vad tänker ni? Uh, Först och främst, det är Xavi vi måste satsa på. Är alla någon jag tror på, det är Xavi. Jag tror på honom. Sen, det är ganska synd att vi förlorade Pep 2012. Vi hade önskat en Sir Alex Ferguson i Barca. Mm. Men man kan inte det. Pep har sagt det många gånger. I Barca går det inte. Oavsett om du gör 19 bra säsonger, en dålig säsong. <coughs> de kommer glömma allt. De vill alltid ha titlar. Och det är det som gör det svårt för eh, tränarna som kommer till Barca. Sen, eh, sen får vi inte glömma. Alltså Barca... De, de började ju inte från Pep heller, utan nej, nej. det är långt innan. Vi snackar ju om John Cruyff. Han har en stor, stor betydelse för Barca. City, där City är bra, det är att eh, de aldrig är upp. Typ. Alltså de... De jobbar långsiktigt. De jobbar långsiktigt och det är det som har fått dem att bli vad de är idag. Alltså Alcreti Pep, visst, men mm. de som jobbar bakom Pep, jag tror att de gör ett jättebra arbete. Jag har inte så mycket koll, men det, det jag vet är att jag tror att de gör ett bra arbete och man märker ju nu att alltså Carl Palmer som du var inne på. Eh, jag läste här om dagen att Pep eh, fick frågan om varför du släppte iväg honom. Pep sa att eh, det jag har för alla mina spelare, vill du stanna, stanna, vill du inte stanna? Tack och hej. Tack alltså. och hej. Men eh, han sa själv att han visste vad, vad Carl Palmer eh, kunde ge. Samtidigt kommer vi in här på Foden, Palmer, Bernardo Silva. Det blir för mycket vänsterfotade, det blir för mycket spelare som har kanske samma spelstil, jag kanske är inne fel nu men... Det ställer till också. Vill man spela då måste man flytta på sig. Pep är ju så, han vill ha de bästa. Är du inte den bästa, är du inte bättre än din konkurrens, då får du inte platsen. Du får inte spela. I mitt tycke så gjorde han rätt val att lämna city. För jag tror han hade haft svårt att spela under Pep. Han hade inte fått så mycket speltid som han hade velat ha. Som han får nu i Chelsea. Och han, han gör ju bra ifrån sig. Ja. Eh, sen, vi är inne på samarbetet mellan Girona City. Jag tror det också spelar jättemycket roll. Kom, Kombinera spansk fotboll, mycket teknik, mycket sånt. Och sen komma in fys fysiskt i City. Det ger jättemycket. Eh, jag tror det den här eh, switchen mellan spelarna, man kan just göra den här utan några problem. Det ger ganska mycket erfarenhet för de här spelarna också. Och det gör att de växer. Eh, kollar man på Barca. De har all teknik, de har allting. Det är en sak de saknar, det är fysiken. Det är det vi har förlorat många matcher på också. Ja, men eh, snabbt bara på Carl Palmer. Alltså det han gjorde, att lämna, att lämna City, man vet vad City är och bara gå till Chelsea. All respekt till Chelsea-fans, men man märker på resultaten i år. Alltså han tog det steget chelsea är som... chelsea han tog det steget som en eh, som spelare som verkligen vill lyckas. Och han, han har bevisat det. Han har, han har bärt dem på sina axlar. Okej, okay, han har gjort många straffmål men som Patrice Evra säger om Messi i VM. Gå och ta de här straffarna. Försök göra alla mål. Ja, det, var, det var väldigt bra sammanfattat. Alltså, herregud, hur gammal är Kolpan? Är han 20? 20, 20, 20, 20 tror jag. 15, alltså, att bära Chelsea i det här läget som klubben är i med all, all problem med, alltså, vi börjar från Todd Bowley, ägaren som jag tycker har misslyckats fundamentalt. Totalt, till liksom totalt, alla, all är. den här cirkusen med värvningar. Det känns som att de har nystart 11 varje match varje till match. Med, och med. varje år. Alltså att gå in och leverera på det sättet han har gjort, det är sensationellt. Och jag menar, bortsett från 05 mot Arsenal, så jag menar, Alltså Chelsea har ju ändå touchat lite på Europaspel och, och bara, och jag tycker inte de har en trupp som håller. Jag, jag såg till och med ett roligt klipp på TikTok där de hade så här, på riktigt, det var någon känd influencer som hade eh, försökt ranka eh, Premier League sämsta anfallare som är 10 mål och mer, och han nämnde att Nikolaus Jackson är en av de historien. Alltså en av de sämsta anfallarna som är 10 mål eller mer, för att han har missat så många avslut. Än vad mål. Och sen det där också mot Everton, det säger bara lite hur pinsamt det är. Alltså herregud. De låter alltså Palmer, överlägsen, bästa spelaren, och han är ordinarie straffut. och vad gör de där två, ursäkta, åsnorna, Madueke och eh, Jackson? Jag fattar inte det där. Det är, det är så respektlöst mot Cole Palmer ja, ja. I, i första hand, i andra hand är det respektlöst mot lagkamraterna. Man gör inte så. Nej. Det är så här, vart är respekten för din medspelare som har burit ditt lag? Mm. Och det, jag, jag gillar inte att kalla människor för åsnor, men det beteende. Det, det är bara dåligt. Barnbeteende. Men det, det jag vill säga här... Ja, det här för här åsner är smartare. <laughs> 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 nej men det jag vill säga här är att de ledde 4-0 mot Everton när straffet kom. Mm. 4-0, 3 mm. ja någonstans där. Hade matchen stått 0-0 och två, två minuter sig. kvar... Nej nej men Jackson och den andra spelaren hade inte vågat vilja ta den här straffen. De hade inte vågat. Där så, lägger så du menar jag... att de, de är för bekväma nu? Alltså, de, för att bli... ledning? Ja, men du blir ju bekväm. Du leder ju 4-0 mot Everton. Du vill ju såklart göra mål. Okej, okay. om Jackson kanske... Okej, okay, men låt mig göra mål. Jag behöver det här. jag kanske, Nå, ja, men... de behöver para bonusen. Bonus. Nej men jag tror någon, någon sa det, jag vet inte om det var Palmer eller någon annan men hade, hade resultatet varit 0-0, de hade inte gått och bråkat om bollen där. De hade inte gjort det. Nej nej Jag tror inte heller de hade gjort det. Alltså, nej, nej. Men nu, nu tror jag det är mer såhär, bonusen. Får, men jag har, en jag har en fråga till er. <laughs> Palmer, er. Yeah. nästa säsong. Vad vi tror om honom? Jag ser han inte är kvar i Chelsea. Jo, jo. Jag, jag, jag tror jag han, är han är kvar. Jo, han är kvar. Det andra som riker före honom. ja. ja. Jag tror, jag tror att det, det, är det, är det. andra som Men är tror ni han kommer vilja vara kvar? Han det är det, det är den nu, min fråga är. Det tror jag nog också. Om, om de börjar nu satsa ordentligt och göra annorlunda. Och verkligen satsar och istället för att siktar alltså långt. Det är en annan sak. Men nu har det för, varit för mycket kortsikt. Köpa in spelare, stora namn. Och Kollar man liksom spelare som de har rört in. De kanske har en bra säsong i någon klubb, eller de kommer ha gjort en halv säsong. De tog från spelare från efter VM bara. Det ser inte så mycket. Men, finns alltså... det, men helt ärligt, finns det på allvar en, en möjlighet att tänka långsiktigt? Kolla bara historiken sen Todd Bowley tog över. Det känns som att snitt, snittlängden för hur länge en tränare är kvar i Chelsea är typ 11-12 månader. Och sen ryker de. Och det, kän, det, det känns ju inte direkt som att Pochettino har jättestora chanser att stanna efter den här säsongen. Och, och, och det har inte att göra med att Pochettino är en dålig tränare. Det är inte Graham Potter heller. Det enda kanske jag kritiserar är kanske Frank Lampard. Han tycker inte jag har lyckats i förhållande till hans spelarkarriär. Men det är fortfarande så här, vad har de för resurser? Alltså Graham Potter har ju sagt intervjuer själv, han visste inte ens vilka som tillhörde A-lagets omklädningsrum. Det var jätterörigt. Jag tror inte de har fixat den här röran. Mm. Och då känner jag lite så här, vilken tränare kan fixa en sån grej? Jag tror inte ens... Jag, menar, jag tror inte Ancelotti eller Pep hade fixat det här. Du måste, som Hamoudi säger, du måste ha en sportsledning S som gör. tränare. Ja. Championship Championship direkt! Det nej, det, men det här när man eh, ser, ser uh, hybrismänniskor framför uh. sig, det är helt sjukt. Nej men det är bra, jag gillar Hazens input när han är <laughs> <laughs> Jag tappar bort mig helt då. <laughs> nej, det, du pratar om att vi inte kan lyckas, då tänkte jag bara det är bara jag som kan ja, alltså. lyckas. Exactly, men the right. men, only grejen. Vad jag vill komma fram till är just det här hur viktigt det är med sportslig Kolla bara Arsenals process sen Arteta tog över innan nyår här 2019. Alltså den resan som Arsenal har gjort, och jag vet nu att Arsenal-supporterna tänker “Ja ah, men då vi har inte vunnit, vi har bara vunnit en FA-cup”. Men vad, hade, vad har vi haft för lag, och vad har vi för lag nu? Alltså förstår ni att man har överlevt pandemi-Arsenal med holding? Kolla Shinats, Mustafi, David Luiz, som typ snubblar på varann var tredje match. Spelare som, som inte håller. Och nu liksom pratar vi om Gabriel och Saliba i termerna av kanske världens bästa mittbackspar. Jag överdriver inte, de har varit helt... Alltså, de har varit så pass viktiga i Arsans titeljakt nu i Premier League. Och, och, och vad, vad beror det på? Man har en Edo som har varit fantastisk som sportchef. Du har George Cronkey, eh, son till Stan som var jätteifrågasatt. Och nu har Josh helt plötsligt börjat ta tag i det här och faktiskt Jättartieta pengar har sagt okej, okay, jag vill ha en Kostar han en, en, en och en halv miljard? Vi pungar ut en och en halv miljard kronor. Förstår ni? Det är, och, och, jag menar, det, ta bara Declan Rice. Alltså, det sjukaste är att alltså, en miljard betalar för Rice. Det känns som underpris. Alltså, han har varit överlägsen på den positionen i Premier League. Och det är, men det säger också lite att det är en annan ambition i Arsenal än vad det var tidigare år. Men vi får inte glömma, förlåt alltså, vi får inte glömma att äh, <coughs> När Ben White och Saliba och Gabriel och alla, när, när alla de här kom. Eller jag vet om de är från akademin eller kom till laget. De var inte toppspelare. Det är nu på senaste de har blivit toppspelare. Och det är där Chelsea måste ta ifrån Arsenal. Kanske lite svårt för Chelsea att ta lite tips och råd från Arsenal. Men det är där man måste lära sig. Alltså det måste vara en struktur i ledningen, i tränaren. För att kunna göra de här spelarna bra. Alltså Jackson visst, en jättedålig anfallare. Med all respekt, men alltså det, det, katastrof. Men, men samtidigt, jag tror man kan bygga något på honom. Varför inte? Varför inte mm. testa? Du har ändå Palmer där, du har Jackson. Och du har ukrainaren, minsta minns inte vad han heter. Okay. Ja, men han, han har jag inte sett på länge. Men han, du har också en... Det är många som säger att han har talang. Talang, talang. Alltså, sist, sist jag såg en bra match eh, för honom, jag tror det var när de mötte Real Madrid. När Shakhtar, tror jag hans lag hette. Mm. Och det var för länge sedan. Och redan där såg man att okej, okay, har, nu har de honom, de har Jackson. Jackson visst, lite för dålig i år men, men det är fotboll det, alltså fotboll, det kan gå så snabbt. Det kan gå så snabbt. Jag, jag, kan, jag kan bara tänka mig att nästa säsong, vem vet? Man kanske bygger på Palmer. Visst, yngst. Och, och bara köra, ha en struktur. Jag ska flika in också. Eh, du pratade om Lampard, alltså alla spelare kommer inte vara bra tränare. Eh, det, det tar tid eh, för att bli en tränare. Du måste ha erfarenhet. Eh, gör du för stora hopp. Jag tror Chelsea blir för stora hopp för honom. Visst, han kan klubben in och ut. Men eh, det, det, det är inte spelare som kommer från klubben. Och det också är det som Chelsea har haft problem med. Producera sina egna spelare. Nu är man ute på varje marknad. Alltså varje januari och juni. Mm. Pumpar in, ut pengar, köper in. Alltså spelare bara för stora namn. Det, det, det finns ingen lagbygge. Det finns ingen liksom, egen spelidé. Alltså, det är det såhär. Köp in stora namn. Låt dem spela. Och Det är därför, det där, det är därför de är inne på är elva alltså varje match. Det nya spelet är varje match. Det är just för att de har ingen struktur. Det är det strukturen det är felet på. Du kan hämta vilken tränare du vill. Så länge det inte finns en struktur från grunden upp till toppen, då är det kört. Du kommer aldrig lyckas som tränare i det Men det sjuka är egentligen, om ni tänker Chelsea har ju egna produkter. Vi, loftus Chica i Milan, man släppte Tomori till Milan som vann Serie A. Alltså så, här, så, så frågan är snarare, man har kanske satsat fel helt enkelt? Man har underskattat sina... Ja, ja, det, det. Alltså Chelsea är ju... Eh, alltså, inte, inte bara De är i... Ja, men, ja är det en rädsla, eller är det press från ägare, sponsorer? Alltså, det, vi vet ju inte vad som händer bakom kulisserna, men det är ju uppenbart att Alltså att Chelsea har bra ungdomar, det är de kända för mm. i det, det kan ju ärligt, alltså det, det spelar ingen roll vilket lag du hejar på, utan Det, så, det är fakta. Eh, har ju mängder med vinster i liksom ungdoms fa och, och... Men just det här att... Jag tror, och där, vi pratar mycket i Barca-fallet, Jag tror det handlar jättemycket om kultur. Ja, alltså, titta, yeah, yeah. titta bara Arsans kultur, ja, det är en helt annan kultur jämfört med Chelsea tror jag. Det är liksom det här, i Chelsea, de har inte den här långsikt det här långsiktiga tålamodet nej, då, den... som Asha hade haft. Jag tror det där sitter i väggarna jättedjupt. Jag tror att hade Arteta till exempel kommit till Chelsea, han hade aldrig fått det här tålamodet. Han hade aldrig nej, fått nej, den här nej. tiden att bygga om så som man har gjort. För det var, alltså, det var ett rejält ombygge Arteta gjorde. Och det, jag kan säga att jag drog mig i håret alltså, länge, jag var väldigt skeptisk i Arteta i början, för att jag visste inte vart det här ledde. Men man började fatta sen. Man började fatta att okej, okay, vi kommer få en Saka som är en av världens bästa yttrar. vi kommer få Martinelli att växa, och lite det som Hamoud är inne på faktiskt. Att det kanske är så att jackson Jackson behövde det här året. Han behövde det här året för att acklimatisera sig till Premier League. Han kanske blir en världsanfallare nästa år, och det går väldigt fort i fotboll. Kolla bara Havertz, var ju en flopp i Chelsea. Alltså, Chelsea mm. en skrattade åt oss när vi gav eh, 700 miljoner kronor. Men mm. kolla nu, han har varit nästan vår bästa. viktigaste spelare. Killen kan spela på tre, fyra positioner. Så att jag menar, det, det är det här... Allt handlar om miljö, vilka man spelar med, mm. systemet, och, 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 och atmosfären i klubben. Alltså det är så mycket som vi inte ser bakom kulisserna, det är sjukt. Det, det, det är lite det jag menar liksom. Mm. Oh. Ja. Jag håller med faktiskt. Det, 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 alltså, vi behöver inte upprepa oss, men det är kort och gott, det är ju det. Det är en bra sammanfattning. Mm. Mm. För att det är det som har varit problemet. In och ut. Precis som spelarna kommer in och ut, det tränar samma sak. Genom tid. Alltså kolla och ut. Han lyckades i Chelsea för att han fick tiden på sig. Tränaren som kommer nu, det är såhär. Lampard har varit inne två gånger, in och ut. Alltså varför ger de, de inte en långsiktig plan då? Om de vill ändå satsa på honom. De måste ha något som de verkligen satsar på. Har du inte någon tränare du satsar på, det, det är omöjligt. Känna press att jag måste leverera om jag ska vara kvar på jobbet. Det, det, som tränare det är inte kul. Alltså det, det är en av de värsta grejerna du kan ha på dig. Eh, visst, du kan, du kan spela fotboll, du kan göra allting taktiskt rätt. Men det är upp till spelarna. Det ger de bara förutsättningarna. Om, om spelarna eh, liksom inte brinner för klubbmärket och, och inte ger 100% ute på planen. Vad, alltså vad ska tränaren göra? Visst, han kan byta ut och sätta någon annan spelare det som ger 100% men du har ju stora namn som är kontrakt. Och det blir också svårt. Jag tänkte, Vi har ju pratat mycket, vi gjorde en sån här snygg fade från Barcelona till Premier League. Jag vill också prata lite italiensk fotboll innan vi går till Allsvenskan. Bundesliga behöver vi inte prata så mycket om. Leverkusen har ju varit fantastiska och Bayern är liksom, det har vi redan betat av tänker jag, i tidigare avsnitt. Men om man tar Inter då, har ju varit ganska överlägsna skulle jag vilja säga. Svag upplaga av jag. Svag. Napoli mycket dåliga titelförsvarare. Mycket dåligt. År. Kaos med tränarbyten och, och verkligen så här ovärdigt att en regerande mästare faller så lågt ner i tabellen. Eh, man kunde i och för sig kanske räknat lite med, med tanke på liksom hur Napoli är uppstyrt och så vidare. Men till exempel tittar man på eh, en, en klubb som Juventus. Man vet inte vart man har Juventus. Mycket det här med poängavdraget och mm. Och den här, man ställer sig frågan till Allegri generationsväxling, alltså var, är Allegri rätt man för jobbet? Roma förvisso har ju verkligen varit en positiv överraskning sen de Rossi, sin intåg. Eh, Milan också, såhär, Pioli, det har mm. varit såhär, det känns som att Pioli <laughs> lever på styva är... varje år och ändå överlever han, det är helt ah. sjukt. Men så här, va, vad säger ni om, eh, om att Inter har varit så dominanta, och vad säger det om Serie A och Inter? Hamodi? Eh, Ska du börja? Eh, Nej men, eh, jag har inte kollat så mycket nu på italiensk fotboll. Jag, jag kollar inte så mycket på dem, men det man märker, speciellt på Napoli. Jag minns att eh, det blev ganska stora problem mellan, eh, vad var det? Någon i Napoli eller några. Och deras eh, anfallare och simän. Det här med TikTok-videon och det här. Det här leder till att okej, okay, han kommer till ge Där måste ni vara redo. Okej, okay, men han stannar kvar. Men han kommer inte ge hundra för klubben. Respekterar han inte spelarna kommer de inte respektera klubbmärket som han spelar för. Sen är det inte det största problemet de har haft. Att det är en TikTok-video som har blivit problem. Men, men jag vet inte. Alltså, jag, italiensk fotboll har jag aldrig, jag, jag har aldrig gillat. Det, det är för mycket försvarsspel. Det är för mycket... Jag, jag vet inte. Farmer League. Uh, Farmer League. <laughs> Övertriva. <laughs> nej, nej, nej. Men, nej. Men, uh, inte Farmer League, men... Du vet inte alltså, Atalanta kan möta... Vet om jag överdriver, men Inter imorgon, men du vet inte om Atalanta vinner eller inte. På tal om Atalanta, de spelar bra i Europa liga så. Ja fast nu, nu, tycker jag, nu märker man att ni är så Barca-bias. Alltså nej, nej. Inter, jag, men, jag måste säga... Jag, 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 jag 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 Kom in, ja. jag hoppa, ja, men köra, in. Kör, köra, hoppa in? Jag kommer chocka dig. Nej men ärligt, alltså, kollar man på Inters säsong i år, eh, de har spelat bra fotboll. Det går inte att säga någonting. Eh, Napoli, jag tror många Spelar var mätta. Alltså de hade ändå spelat för klubben i många år. De gjorde det bra ifrån sig. Det kom andra klubbar som ville ha dem. Napoli släppte inte dem. Anledningen? Champions League. Alltså det påverkar ganska mycket spelare också. Får du inte gå när du, när du själv känner det är dags, då blir det att man spelar sämre. Sen det kan ju vara interna problem, självklart. Eh, kollar man på Juventus, alltså Juventus, det, det, de gick från toppen till, till alltså, ärligt talat, till mittenlag. De behöver bygga upp laget nu. Det är många, det är ingen stjärna som vill gå dit längre. För jag på grund av deras svårigheter. De ligger inte till ekonomiskt bra heller. De är på väg, precis som Barca blir, alltså, de har ju ekonomiskt svårt, många skulder att betala av. Så det är svårt att värva också för dem. De måste ju satsa nu på sina unga, och det kommer ta tid. De kommer behöva den här tiden på sig att bygga upp laget för att kunna vara en av de bästa i världen igen. Eh, framförallt i Serie också. Eh, så jag tror definitivt att eventet kommer komma tillbaka. Men inte nästa år. Om kanske två år. De är tillbaka på scenen igen och lyfter upp eh, Serie A. Eh, kollar vi på Milan. Milan tappar ju. Eh, det är också så här ett lag som har varit upp och ner. Eh, jag tycker Milans supportrar kanske ska vara glada över Alltså de får vänta två, tre år till innan de kan lyfta Serie A också. Eh, minst tre år. För jag tror inte de är där. De, de är ju här uppe och pendlar hela tiden. Och det är utifrån just... Eh, Spelare som de hämtar in, spelare som går, eh, vilka de satsar på. Det är också ett, ett lag som byter ganska mycket struktur. Eh, det blir omständigheter, spelar in, spelar ut. De lyckas aldrig få till det ordentligt som håller. De har inte haft den här truppen som håller, alltså, år in och år ut. Eh, förut hade de det. Stora namn där. Verkligen spela för klubben, spelade där fem år. Man såg ju Milan här uppe kriga. Nu är, det, är Milan upp och ner. Roma, eh, fantastiskt. Rossi, alltså Han gör jättebra jobb. Sen har han tagit över. Eh, men han kommer behöva sin tid. Han kommer också... Nu kommer jag kanske låta som att jag ser till alla tränare att han behöver sin tid, men... Eh, jag tror nästa år kommer de ligga också uppe i topp igen. Eh, just Roma. Inter, till, alltså det är inte så mycket att säga. De har vunnit Serie A. Ja. Dominerat. Laura Martinez, alltså. Vilken anfallare. Han nu, nu börjar han hitta nätet, så jag hoppas han inte nätet när han spelar för Argentina också. Uh, nu när det, blir det snart blir uh, Sydamerikansk uh, Kupen. Mm. Jag måste flicka in här på, på Serie A och Premier League. Uh, tänkte på det nu faktiskt. Arsenal, City, Liverpool. De tre bästa lagen i Premier League i år. Alla de är ute från europeisk fotboll. Jag tror inte det beror på att alla de här lagen är skit eller är dåliga. Utan den energin de har lagt på ligan, vilken energi de har lagt. Det märker man nu, redan nu på Liverpool till exempel. De åker ut, de förlorar mot Crystal Palace på hemmaplan tror jag. Mm. Vet om jag har fel? Förlorar mot Everton, Everton igår. Everton, ja. Everton förlåt, det var Everton. Ja men det var Palace också. Ja, var ja men jag tänkte på igår. Ja. Mm. Everton. Eh, Arsenal åker ut mot Bayern. Bayern i år... Upp i ner fotboll. Alltså när jag säger att jag tror att Barca kan slå dem i år. Då borde Arsenal slå dem lätt. Men jag vet inte vad problemet var med Arsenal. Alltså de hade... Jag vet om jag har fel men. Svårt mot Porto. På bortaplan. Hemmaplan. Svårt. Till straffar. Bayern Samma sak. Bayern, de tappar Arsenal tappar ju matchen kan man ändå säga. Jag tycker inte att det ska sluta 2-2 men. Det är ett problem. I Premier League är det för mycket fokus på just Premier League. All energi fastnar där. Och det, det märkte man ganska snabbt. På de lagen. Sen, Inter, eh, alltså, oavsett om de vinner sju eh, skvadetto eller vad det heter nu i rad Jag tror inte de kan komma långt i Europa. Alltså, de har inte den truppen för ah, Europa. Okej, okay. nu, nu det känns det som ni har haft för många takes här, nu måste jag säga emot. Alltså, för det första, grejen är så här. In, Ja, nu måste jag komma in och... Mm. Spela innan, innan du kommer kör, in, jag, kör, kör. Jag, jag ska bara säga varför jag säger så. <laughs> ja. alltså, de men, då, men de kom till final för Champions League, de kom till final. Hur kan de inte prestera i Europa? De gör ju det. Ja, men okej, de kom till finalen. Hur var vägen till finalen för dem? Du ska ju komma till finalen. De Vann de finalen? Va? Men, men du, du sa att de inte kan gå långt i Europa? Vi, vi kan se vinna Champions League. Det ja. tror jag inte på. Jag tror inte på det. De, alltså de det... Jag tror de kommer vinna, men inte i dagsläget. Mm. Fotbollen som de spelar i Europa, Det är en annorlunda. Det blir svårt. Man har ju sett dem, okej okay, de har sig i final, men det är, det, man är nervös. Och det är där de har mycket Men nu måste jag, men, måste komma, med, ah. jag måste komma med mitt resonemang här. För det första, jag håller helt med Hazem i Napolis fall. Jag tror att det är en Metna som spelar roll. Sen ska vi också komma ihåg, det är inte många som har varit länge i Napoli, Hazem. Det är lätt att tro det, men många spelare inför ja, ja, ja. förra året var ganska nya äh, ja, ja. spelare. Men mättnaden håller jag helt med om det, och det är lite besvikelse att det var så tydligt. Jag trodde ändå att Napoli skulle utmana ganska tydligt om topp tre i alla fall, men, men om man inte, alltså det har bara varit trubbel och tränarbyten och, och det har bara varit haj Chaparral. Att Juventus kan betraktas som mittenlag, där överdriver du. Mm, det, nej. Ja, Vadå nej? De, de, de är ju typ Juventus klara för Champions League. Juventus har varit ja. bra ju. Alltså, top, de, de, de var ju de enda som typ utmanade Inter. Alltså fram ja, till ja. Fram tills matchen på San Siro ja, så hade Juventus teoretisk chans att utmana. Sen, när, sen spelade inte dem och i, spelade i praktiken hem men, men sen håller jag absolut med dig om att framtiden för Juventus det är inte det Juventus vi är vana vid, som vann Scudetton 6-7 år i rad och ni vet som dominerar. Den tiden, det, vi är långt ifrån. Det är bara att konstatera. I Milans fall så tror jag, här har vi haft, eh, lite, inte Chelsea-problem för det är att överdriva, men Milan har fått in många nya spelare. Mm. Jag tror att man har haft en ganska stor spelaromsättning. Bara det att Zlatan har lämnat har spelat jättestor roll i omklädningsrummet tänker jag. Giroud kommer lämna nu för LA. Man tappar viktig rutin. Och där tror jag också, eh, jag håller helt med Hazem om att det är inte är att överdriva när man säger att många av de här lagen bygger om. Mm. Alltså det de, de har ju gått över förväntan för Roma, men det är fortfarande ombyggnation. Det är en ny tränare som ska sätta sin prägel. Till exempel, har Dybala en växel till? Alltså vi vet ju hur himla bra Dybala är när han är på topp. Alltså då är han på riktigt en av Europas kanske bästa på sin position. Det är inte att överdriva. Mm. Men Nej. det är ju att han går sönder var femte match. Det har ju varit problemet innan i Juventus bland annat. De, och sen, Inters fall, det, det jag tror att det som kan göra Inter till en stormakt nu ett par år i tal, det är just att de har en otroligt bra tränare i Simon Insagi. Alltså, killen har gjort bra grejer alltså, mm. både i Lazio och i, och i Inter. Och, och den här backlinjen är ju sinnessjukt bra alltså. Med Bastoni och Defray och, och Acerbi och, och vem jag nu har glömt. Och, alltså, det är Barella. Alltså det finns riktigt, riktigt högkvalitativa spelare. Det, det är min take. Sen absolut, Hamoudi, att kommer att vinna Champions League? Inte helt undra men att de kommer gå långt i Europa, det har de kapacitet till. De är ju ändå en straffläggning ifrån att eh, gå vidare mot Atletico Madrid. De, gör, de slarvar bort den åttondelsfinalen, jag såg det är matchen. De, Jätteslarvar. missar frilägen och liksom bara ska stänga butiken på Metropolitano. Eh, Oj, nu svarar jag på mycket. Men... men och Arsenal också, respons på Arsenal, och det tycker jag ändå varför de är dåliga mot Bayern. Jag tror det handlar om rutin. De, är, de var i sin första kvartsfinal, eh, Arsenal har inte varit där på 14 år, och, och, och det, det märks. Alltså, fotbollen i Champions League och i Premier League det är två helt olika saker, och man märker ja, det verkligen att det, de här definitivt. spelarna i Arsenal inte riktigt... De är inte där än, i, i mentalt, att bemästra den här cup, det här kuppspelet. Och där tror jag just... Eh, är det som Arsenal kommer göra ännu bättre nästa år och år framöver. Vi är inte där än, mognadsmässigt. Bayern München, hur dåliga de än har varit, det är fortfarande ett lag som alltid går långt i Champions League. Och bara den, att ha det i ryggsäcken, dessutom när de har varit så dåliga i Bundesliga, för nu vet de i Bayern, det enda som kan rädda hedern är att vinna Champions League. Så jag tror att bara det gjorde att Bayern höjde sig en nivå till. Sen absolut håller jag med Hamodi, alltså ett lag som bara hade kunnat slå ut Bayern om man ser till säsongen som helhet. En lång take från me, men, mig, men jag var bara tvungen att bara... App, pappa, nu var han jag tvungen att bara gå in. <laughs> Hamodi, scenen är din. <coughs> nej, nej, men jag håller med. I princip allt du sa. Eh, men italiensk fotboll inte inte alltså det <laughs> Jag, jag förstår att han bara, det inte gillar italiensk fotboll. Det bara säger att det är italiensk fotboll. bara tänker, 'Hallas' allsvenskan. Men de hade sin chans. De... Alltså finalen mot City, Inter hade ändå chans att vinna den. Lukaku. Oh, Lukaku. Inter, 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 oh, alltså, inter, inter gav finalen till... Här Guardiola, varsågod. ja, ja, ja. Det var, det var, krom det var. om, det om, det är bra in, Ni har klarat det här, ta, ta, ta din Champions League. Alltså Lukakus två, alltså, två missar där, de, Inter-fansen kommer inte släppa det där på flera år tror jag inte. Det sitter kvar hos dem. Ja, ja, det det tror jag. Men, de hade men, sin chans. Eh, det kommer kom ta ett tag innan de får sin chans igen. Låt mig komma in på det du är inne på Mirza, det här med Arsenal mot eh, just Bajen. Eh, jag tror det är mycket som spelar roll är just att Premier League och eh, fotbollen där är annorlunda än ute i Champions League. Det kommer från en fysisk match där det är mycket kontringar till en lugnare match och det ser ju också ganska mycket spelet. Det blir inte det här det spelet man är van vid, att det blir en kontring snabb och tillbaka utan blir, tempot blir lägre. Bayern är jätteduktig på att döda ner tempot, hålla bollen och låta spelarna jaga. Och det stör ganska mycket Det är också, Arsenal som lag, när man inte har bollen och det här snabba spelet. Nej jag håller med helt, helt klart, jag tänker att det är ju som Hazem säger, och som är också är inne på, att erfarenheten spelar stor roll. Jag tror att Arsenal egentligen kommer växa. Det hade inte varit rimligt om Arsenal var en Champions League, för jag tycker inte riktigt de har heller den kvalitén just nu. Eh, men det ser helt klart bra ut, eh, och jag tänker egentligen att, att eh, vi tre kan ju prata om det här i säkert två timmar till, men vi har inte den tiden tyvärr. Nej, nej. Så vi tänkte faktiskt eh, gå vidare till eh, allsens fotboll faktiskt. och eh, Vi har ju haft några riktigt intressanta matcher, och eh, bara för att ta ett exempel så har ju eh, vårt, eller vårt, kära IFK Norrköping, vi är från Norrköping, eh, tagit en extremt viktig seger mot Elfsborg. Eh, blev ju som sagt eh, 4 om jag inte är helt fel. Och eh, jag kan faktiskt ta om det här. Ja det blir 4 -2. jag måste gå ha livescore. Ska vi se. Ja. ja. Jag tar om från början då. Ja. Men för att byta tema då så måste vi ändå snacka lite allsvenskan innan vi rundar av det här avsnittet och det har ju varit riktigt fina matcher ikväll. IFK Norrköping, mycket starkt att vända 0-2 till 4-2 mot Elfsborg, har ju haft en väldigt negativ start men har ju tre raka nu utan förlust varav två vinster. Geis börjar gå som tåget, herregud, slog Kalmar borta, Malmö slog Djurgården borta, verkar som att Malmö Eh, det är inte en fråga ens om, om de kommer vinna utan med hur många poäng. Eh, samtidigt så ser vi Bayern förlora mot Halmstad med 2-1. Katastrof. Eh, katastrof säger ju givetvis Bayern här framför mig. Eh, och i samma veva så måste vi också säga grattis till Västerås som tar sin första allsvenska seger. Mm. Eh, 2-1 mot Mjällby. Sina första två mål i Allsvenskan överhuvudtaget. Välförtjänt. Välförtjänt. Välförtjänt eh, jag och Hamoudi är ju lite... Eh, ja, exakt. <skratt> <skratt> alltså, ja, men jag och Hamoudi är ju lite <laughs> romantiker, Det är ju... Kalle Karlsson han spelar väl mest likt Barca-pepp-fotboll, det måste man ändå säga. Men om vi ska prata lite allsvenskan, eh, vi tre är ju verkligen inte de bästa allsvenska experterna, utan vi är ju verkligen tyckare, det ska tilläggas. Eh, vad tycker ni hittills om, om starten i Allsvenskan? Är det något lag som imponerat, eller någon spelare så? Köra, Hammadi, Hammadi, ja. jag kan börja. <laughs> uh, nej, alltså jag tycker det är... Som vi sa innan, det är tredje, fjärde matchen är man spelar, uh, och det är ju fortfarande... Mycket kvar. Det är mycket matcher kvar att spela. Eh, men det är ändå må många lag som ändå chockar. Alltså, Hamstad vinner över Bayern, Visst, Bayern är... Jag hade höga förväntningar på dem, ärligt talat. Att de skulle spela bra fotboll. Men eh, jag, tror, jag, jag tror inte det. det jag vet inte vad som är felet hos dem. Eh, kollar man på AIK. AIK tog också en viktig seger mot eh, Djurgården häromdagen. Eh, som, är, som är viktigt. Eh, vi på och Värnamo ska tilläggas. Värnamo precis. Eh, så det ju, man ser ju hur tabellen, hur lagen, upp och ner. Eh, Kolla IFK kommer från två matcher förlust, och nu, det är som att de har ätit chili ut så att det skriker i... <laughs> så jag hörde är, inte ens vad du sa helt jag, ärligt. Jag bara jag, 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 det är som att de har ätit chili asså, alltså, starkt med <laughs> peppar <och någonting. laughs> De, de är såhär, nu börjar de hitta nätet alltså Det där och var och det sjukaste <laughs> referensen jag har hört i mitt liv Hamoudi, det är de där nötterna Men de har fått svar till spelet igen mm. Alltså komma från två förluster, helt plötsligt två vinster, det är här. Mm. Vad fan är det som pågår? Visst, de kanske inte spelar fin fotboll på det sättet, men de börjar hitta målnätet Och det är det som räknas i slutet av dagen eh, För många eh, supportrar, de skiter i hur spelet är, det är bara att slänga mer mål och, och vinna Annars känner man där och kritiserar för att, eh, att man inte håller. Eh, kollar vi mer sen, Malmö. Alltså det, du kan inte säga någonting om Malmö. Malmö är ju ett lag som varit ute i Europa. Eh, det det, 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 som, det, det och Jämför Malmö jämfört med andra lag, det, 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 det går inte ärligt talat. Du kan inte ens jämföra, du kan inte komma upp i nivån med matcha lag som kommer som ska krossa ner Malmö, i alla fall i år. Nu, har, nu visar de fram att de har haft pengar, de har spelat i Europa. Nu ser man det här lagbygget, nu ser man strukturen. Vart har de lagt pengarna eh, som de har tjänat in på att vara ute i Europa. Nu syns det. Och det är därför de är där de just nu också. Eh, så att, det kommer bli jättekul att se framöver hur Malmö kommer också även göra i Champions League om de får chansen. Jag tror det kommer bli stort också. Men helt ärligt, alltså för, för jag menar, de sista tio åren, det är ju många år nu där Malmö verkligen har dominerat svensk fotboll. Men det känns helt ärligt som att de aldrig har varit så här bra som i år. Alltså i år är det något extra. Alltså det känns verkligen som att det är som Rydström har fått ihop, alltså tittar man på deras bänk på riktigt, alltså bänken i Malmö FF, jag lovar, de går in från start i nästan varje allsvenskt lag. Och bara det är ju så här helt sinnessjukt. Alltså jag, Minns bara första matchen mot IFK Norrköping, var, alltså det var bara löjligt hur bra de var. Och då satt ändå Anton Tinnerholm på, på, på läktaren, Kristiansen ja. var på läktaren, Nej. Tahali kom in lite lätt sådär, han var lite förkyld och vilade, kom in ja. sista 30 veckja kom in. Ja, Man bara kände, alltså, ärligt talat, vad är var, var det Alexand Alexander Axén sa? Han bara ”Min mamma kan träna med FF”. Okej ja, okay, nu överdrev han ju en smula, men, men bara hur bra de har blivit. Jag vet att Hamoudi har lite andra synpunkter på Allsvenskan i stort här. Jag måste ju faktiskt få höra lite. Och jag vet att Hazem gav en liten pik åt publiksiffran tidigare. Men, men alltså, Hamoudi, berätta. Vad, vad tänker du så här spontant kring Allsvenskan hittills? Eh, Först och främst, jag är inte den som kollar på många Allsvenska matcher. Ibland när IFK kör, eller när Bayern kör ibland. Men eh, premiären mot Malmö, IFK eh, Norrköping mot Malmö, den var jag på. Och eh, i början missade IFK ändå chanser. Alltså i början hade de ändå en chans, okej okay, men vi missade ett skott här, ett skott där. Jag, jag tycker att de ska få en straff. Malmö ska, Malmö ska få ett offside mål också. Som inte blev offside utan mål. Men här snackar vi lite, lite extra. Men vi får inte glömma att Malmö har fått in en mittback. Johansson tror jag han heter. Från Premier League? Nej, Pontus Jansson. Pontus hur erfaren som helst. Alltså man såg bara honom mot TFK. Alltså det, han kanske inte är världens bästa mittback. Mitt kanske inte svenskans bästa mittback. Jag vet inte. Men det jag såg på plan. Alltså den energin han kommer med. Den erfarenheten han kommer med. Och vi får inte glömma heller att ta Ali på hans andra säsong nu. I Malmö. Det kommer bli att ja, med de som var bra förra året blir extra bra i år. För mentaliteten är, det är inte på samma sätt. Alltså jag, jag satt nära Ridström, deras tränare. Eh, bakom läktaren. Lektar De leder 4-1 tror jag, eller vad det var. En, en felpassning och han gick och slog sönder bänken eller vad nu det var, vad, vad nu det var. Men... Får jag bara flika in, du menade spelarbåsen va? Inte läktaren? Nej, inte... <laughs> kolla, kolla. Ja. vet du vad som är fult med Hazem? Ja, ja. Han, har, han har sagt så sjukt konstiga grejer, men... Men när Hamoudi säger, mm. kolla han är gäst för första gången du du in in i Vart, är respekt, Vart är respekten? Vart är vi respekten? Är att, kolla, du, du, ja, ja. Har vi, kolla, jag lovar, nästa gång du uttalar något fel i min jag lovar jag kommer hoppa in första Herregud nej, alltså nej, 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 men, eh, Kärlek, kärlek, bara kärlek Vi går tillbaka, mentaliteten det spelar stor roll Sen vet jag inte. Vad, vad, är, vad, är, vad är deras konkurrens i Allsvenskan? Är det Djurgården? Absolut inte. Är det AIK? Vem, vem spelar? Alltså. Alla kommer gå in i mig nu som gillar AIK, och Djurgården och de här lagen. Men vi får mm. tänka lite moget. Alltså vi, vi kollar på Malmö och kolla på. Vi kan börja med Norrköping. Jag som ändå gillar lite Norrköping för jag är härifrån. Men vi kan börja därifrån. Alltså det är ett helt annat mentalitet. Spels, alltså, <coughs> Malmö spelar jättefin fotboll. För att, för att vara i Allsvenskan. Det, för mig är det en fin fotboll. Om du hade satt Malmö i någon annan serie? Alltså ute i Europa. Hur tror du det hade gått för dem? Ja, men Då snackar vi vilken serie menar du? Hade vi lagt dem i Danska, jag inte, jag i danska ligan? Ja, ta, ta det som exempel. Jag, jag, jag tror ärligt talat nu, eh, det Malmö gör är ju ett lagbygge för just att konkurrera ute i Champions League. Ute i Europa. Jag trodde var det, sitter de hade, du dem i Danmark, jag tror de hade klarat sig jättebra där. En, en femma placering. Men, i placering. Fem, vet du hur lågt det är? Fem, femma? Jag, men, för, ja, ja. Du, du det. är ju danska ligan till en liga. <laughs> hur ja, femma? Nej, Topp men, tre men, minst. Men, du tycker nej. Äl... Vem, vem går, går före? Uh, nu, nu har jag inte koll på, uh, så bra på... Nej jag förstår, uh, jag hör på att du uh. inte har koll. <laughs> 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 nej, men, Nej, men ärligt, ja, men ärligt, säg, vilka alltså, danska klubbar men går men före Malmö, ärligt nu? Nu går jag in i det. Vilka danska klubbar går före Malmö? Jag, får jag ta telefonen? Du får ta telefonen. <laughs> jag har inte telefonen just nu. Vad är men... det här för generation? Du, du ska kunna det här. Det är Köpenhamn. Ja, det, ja. Köpenhamn. Vem det är Köpenhamn, vem mer går före Malmö? Det är bara de just nu. Men, men jag, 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 jag tror ärligt talat... Uh, okej, okay, nu. No, okay, kan vet, hålla vändel. med. vänder. Okay. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej jag kan hålla med att det var för lågt, sätta dem en femma. Men uh, de, de okej, okay, de hade kunnat vara topp tre, absolut. Eh, det köper jag. Eh, men det, det hade kunnat gå bra. Men sett när man är ihop dem med någon annan. Det, just nu, du var inne på Djurgården. Jag tror Djurgården kommer kunna, inte i dagsläget där de är idag, men där de håller på och bygger kommer i framtiden störa ganska mycket Malmö. Det kommer de göra. Definitivt. Vad är det de håller på och bygger? Eh, jag tror just nu, med tanke på nu en försäljning där de tjänar jättebra pengar. Det blir mm. mer pengar att satsa på unga spelare. De har börjat hitta lite det här att mm. vad det är det som funkar? just unga spelare, och det är man vill. Man har en trupp som ändå är medelålders, skulle jag säga, på 27. Bara vet gissa, du vet hur högt det är, Hasen? Eh, Pratar vi Djurgården nu? Ja, 27 eh, är ganska högt, eller? Men just nu i alla fall. Jag tror i jag, låt mig komma till att i ja, framtiden kommer jag ligga på Jag måste på gå 24. in i det lite, jag måste gå in Ja, ja, ja absolut. Men jag tror i framtiden kommer det ligga på 24. Eh, och förut har Djurgården ändå haft spelet där man har åldermässigt har varit ändå 30, 30, alltså 31, och 29, och 28 och blandade. Det har varit ändå högt. Nu börjar man komma ner sakta i den åldern och verkligen ge chansen till unga spelare. Börja producera lite egna talanger också. Vilket de har sagt tidigare. Jag vet inte om jag håller med, men... Jag håller men, inte med, men har sagt det? Nej, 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 det, det är ju meningen. <laughs> men, men det jag tycker... Det, Djurgården gör det bra, absolut. Jag tycker ändå, alltså, Bosse Andersson, apropå det här med sportsledning och hur viktigt det är att ha Rättman Ett bra förrättlat. team, ja men verkligen. Och det är ju, om någon är där, Bosan, kanske är Allsvenskans bästa sportchef. Det, det kan man inte säga emot, men, men just det som ändå gör att Malmö är så pass långt före, det är att de tänker internationellt överlag. De, fattar, de har ju fattat hur viktigt det är att prestera i europeiska tävlingar. Det är jag tycker tyvärr, att inte bara svenska supportrar, utan många svenska klubbar i allmänhet inte... Varför lägger man inte vikten på att prestera i Europa? Det är så mycket pengar som man kan få in som i sin tur är att du kan bygga din förening på ett bättre sätt, du får mer makt. Alltså det är så här. Jag tycker det är så synd att inte svenska fans tänker i de banorna. Det är nu jag ska gå in i det här som har gjort att jag har tappat, det är jag som har förstört Parkins ödesföljande på grund av att jag är för VAR. Och vi måste gå in på VAR-debatten, för jag vet att det här kommer att väcka känslor. Problemet är, varför jag vill ha VAR i Sverige, låt mig bara förtydliga. Jag tycker VAR inte funkar. Det funkar inte i Norge. Det har inte funkat i i Premier League. Men VAR är det här för stanna. VAR kommer inte försvinna. Jag tror till och med att VAR kommer bli obligatoriskt. Inom 10 år kommer Fifa och Uefa kommer tvinga ligan att ha VAR. Eh, på vilket sätt vet jag inte, men jag tror det kommer bli tvång. Och det är ju att varför inför vi inte VAR redan nu? Eh, det gjordes en undersökning i början av 2023. Man intervjuade eller man gjorde en enkät med alla Sver Sveriges elitdomare. Över 90% av domarna ville ha VAR. Och jag tänker lite så här... Svenska domarkåren är ju faktiskt en del av eh, svensk fotboll och vår fotbollsrörelse. Ska inte vi lyssna på dem? Vad då ska vi bara tänka att ah, det, det här är med den moderna fotbollen? Och fast domarna är ju en del av svensk fotbollsrörelse. Ska vi bara bestämma att vi skiter i domarna och så lyssnar vi bara på fansen? Men då säger jag så här: ingen domare, ingen match. Alltså, vi har ju en domare här. Jag vet inte vad... Jag låter Hamoudi berätta först vad han tycker om VAR, sen kan jag gå in på utifrån domarperspektiv och även liksom... Mm. Som Supporter till Allsvenskan vad jag tycker om VAR. Så Hamoudi? Jag kan bara börja med att jag, jag såg en video där de frågade lagkaptenerna i Allsvenskan vad ni tycker om VAR. Det var många som sa nej till VAR. Men många... De, inte de flesta, men några sa i alla fall att det kan vara bra om det utförs ordentligt. Det utförs inte så bra i La Liga eller Premier League nu. Det, det sker ändå skandaler. Även fast vi har VAR. Men... Eh, jag personligen gillar inte VAR. Jag tror ingen som älskar fotboll gillar VAR. Men det är något vi måste leva med. Alltså, jag kan bara tänka mig nu om vi tar bort VAR från La Liga till exempel. Alltså det kommer ske tusen skandaler på en match tror jag. Om vi tar bort VAR i en match. Sista matchen jag var på att kolla. IFK Norrköping mot Malmö, premiären. Bara där, ett offside-mål. Kanske en straff till eh, IFK. Hade vi haft VAR så skulle vi få svar på de här frågorna. Men det, det är som är så roligt med, med just den här diskussionen. Eh, om, man, om man lägger fram det här argumentet då kommer många svenska supportrar säga så här. Ja ah, men, men det är det här som är det vackra med fotboll. Det blir inte rätt alltid. Och Okej, okay, ska jag vara helt ärlig, jag köper faktiskt det. Vill man ha den... Men jag gillar rättvisa. Jag är personligen så här. Okej, okay, VAR kommer ändå inte vara rättvisa, men det kommer vara mer rättvist. Och, och, och framförallt. Jag väljer återigen, jag väljer inte att ta mitt perspektiv, jag väljer inte att ta supportens perspektiv, jag tar domarnas perspektiv. För att om domarna vill ha VAR, då är det faktiskt en arbetsmiljöfråga. Jag tycker verkligen det. Ska vi få bättre och tryggare domare i svensk fotboll, och de önskar VAR, då måste vi ärligt talat svälja stoltheten lite. Jag är helt inne på Hamoudis på, Det är ingen som säger att VAR funkar perfekt, men det är men sen också hör man argument, men vem vill vänta 6 minuter på att det blir mål? När fan hände det där senast? Att det tog 6 minuter innan det var... Alltså det har inte hänt sen 2019 alltså. samma mot Real nu. Men... Ja, men hur ofta, ärligt, hur ofta ja, det händer, ärligt. händer det i alla ligor i världen, de stora ligorna, att det tar fem minuter ett beslut? Jag tror till och med att man har gjort forskning på det där. Det är typ 45 sekunder i snitt. Alltså i snitt. Får jag det, in på Ja, någon? ni får flika, får flika in mycket in. In. Jag kommer snart, jag kommer Snabbt snart Snabbt innan med... Hazem tar över mycket <laughs> ja. i tre timmar men... Eh, det, det som... Eh, det som inte jag fattar varför de små klubbarna i Allsvenskan inte är med VAR. Är för VAR. För alltså VAR kommer, kommer gynna dem. Inte på alla, alla fall. Men ibland kommer det gynna dem. VAR kommer vara dåligt för de stora klubbarna. Det är vad jag tror. alltså nu, om vi snackar La, eh, La Liga, VAR har ju inte varit så bra. Absolut inte bra. Det, det, alltså, ja, alltså VAR har ju typ förstört att, alltså, känslan att kolla på fotboll. Men det är något vi måste leva med. Samtidigt nu, om jag frågar eh, domaren som eh, kommer döma EM, svenska domaren, Glenn eller vad han heter. Glenn, ha. Glenn Nyberg, ja. Vi kan bara fråga han, är du med eller är du inte med VAR? Jag tror att hans svar kommer säga att mer rätta beslut kommer när VAR finns. Alltså du ser vilka marginaler det är. Spelaren är så här lite framför och det är offside. Det förstör fotbollen, ja. Men vill vi Allsvenskan, i Sverige, bli som, som de europeiska länderna lika bra? Och eh, verkligen fler klubbar kan gå... Men det vill inte svenska fans. Det är det som hela ja, grejen. Svenska fans skiter i Europa. Det är det som är grejen. De menar att de är emot den moderna fotbollen. Det är till och med att du kommer se slogans sånt. Mm. Jag ska, jag ska lägga en kommentar på det där snart, men fortsätt. Nej jag, jag vill ska... inte snart, vi vill ha det nu nej, nej. Hazen. vi vill <laughs> okay. ha det nu, vi väntar! <laughs> okay. låt, mig, låt mig gå in så här. jag ska börja med en serie som vi aldrig pratar om. Vi pratar om den turkiska serien. Ärligt talat, där, var, det, det, jag vet inte ens vad de gör. Alltså, jag tror att de sitter där uppe och dricker chai och nötter och något annat. För att, vissa gånger, alltså, det, var beslutar man bara 'vad håller ni på med?' Alltså är det verkligen en straff? Det är såhär, bollen kan studsa på, från ingenstans på handen. De bara peep, man bara vad fan hände? Det, det är så här en såklart straff där det verkligen knuffas. att äh, spela på det, typ det, på, på den nivån. Och samma sak med vissa domare där också. De tar inte hjälp av VAR. Alltså såklara situationer, de kan ta, har VARs hjälp. Äh, de skiter i VAR. Så jag förstår många svenska supportrar. Går vi över till liksom, just eh, du var inne på, även La Liga. Där också. Alltså, hur, jag vet inte vad de man exakt gör riktigt, hur de pratar med varandra. Att man inte har måltekniken fortfarande där, att man ligger efter på det här sättet och ändå är en stor liga med massa pengar. Det finns. Du behöver inte vara orolig, som i allt svenskan det kommer vara dyrt. Och sen så, så då så failar man liksom. Eh, går vi in på andra serier, det är upp och ner. Absolut, det funkar inte. Men jag ska vara ärlig, nu kommer många kanske bara äh, 'Vad fan pratar han om?' Men om äh, vad ska funka, så kommer det funka i Sverige. Var kommer ett, jag tror inte Sverige kommer ha de här problemen. Eh, för att vi är för mesiga för att kunna göra misstag. som man vill göra rätt ifrån sig. Och det kommer ge ganska mycket eh, om man inför var i Allsvenskan. Eh, som nu, låt mig komma över till domarperspektivet. Som domare, man vill ha hjälp. Man vill ha stöttning. Eh, man vill göra rätt för sig. Man vill inte göra fel. Den enda gången du gör fel, det är om du har bestämt dig för att påverka matchen. Kollar man ute i många matcher där ute, nu är det domarna vill ju stå i centrum. Det är det. Många domare vill ju vara i centrum. Eh, även i turkiska serien där många domare blir slagna och sånt. Det är för att man har självmant valt att göra fel för att vara i centrum. Man vill ha rubriker kring sig själv. Man vill göra ett namn för sig själv. Och sättet att få namn för sig själv? Jo, göra, göra tidiga alltså, misstag. Men i Sverige jag tror jag inte det kommer vara så. Jag tror i Sverige, domarna kommer behöva, de vill ha den här hjälpen för att nu får de massa kritik. Alltså, de missar ju... Kolla på häromdagen eh, Hakim. Eh, tar ju den där straffen och många kritiserar honom. Hade han haft VAR, jag tror inte många hade kritiserat honom för att han ändrade sitt beslut. Då, det är vi pratar om. Det är dubbelmoral inom svensk fotboll och publik. Hälften av dem vet inte vad de pratar om. Var, alltså Hazem, du alltså, kommer få hela tiktok på dig. Jag, ja, ja. jag säger såhär, har... Sverige gick in i mig, Sverige ja. kommer gå in i dig. Nej nej men... men <laughs> nej. <laughs> alltså, ni är välkomna, ni är välkomna att säga vad ni vill. Men var, var kommer det funka i Sverige? Tro mig. Men de som kommer hata är de som vill verkligen se man gör misstag. Så bestäm er, ska, ska du göra rätt för sig eller ska du göra misstag? Och det är typ den, den frågan vi pratar om. Vi pratar inte om varför det var ska finnas. Visst, det är ditt för klubbarna. Det är ditt Absolut, men då kanske det är dags för svensk fotboll att börja satsa ordentligt på fotboll, för att ishockey kommer inte finnas alltid. Jag alltså, fattar jag ingenting! Inte jag heller. <laughs> <laughs> inte jag heller. Nej men... Eh, det här ja, är inne på. Här, jag, jag håller med, mycket gör det. Här, ja, ja, ja alltså, absolut. Alltså, folk måste veta, och måste förstå nu när vi snackar, var kommer inte... Alltså, det kommer inte alltid vara bra. Men det kommer vara bra när de väl behöver den. Alltså det kommer hinna... Mest domarna, speciellt i Allsvenskan. Alltså de, ka, nivån är katastrof. Alltså, nivån då nivån är katastrof? Jag uh, menar nivån på domarna uh, är dåliga. Det är för lågt. Det håller uh, ja, oh, men Det, uh, det är men... vad han tycker. Jag som domare ska inte säga det. Nej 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 nej, nej. Alltså, nej nej nej. nej. allt jag, uh, allt jag säger det är vad jag tycker och det är vad jag har sett. Jag håller inte med. Inte så dåligt är, med inte. Med så är... Men, men nej, men. För mig nivån är ja, ja. dålig. Ett, Två, vi, inte bara Allsvenskan, utan i La Liga. Nivån är katastrof. Domarnas ens, nivå är katastrof. Kan de ens döma? Alltså ibland, ibland ställer man den här frågan i El Clasico. Vi som Barca-fans, okej. Okay, vi, vi förlorar matchen. Real förtjänar att vinna. Vi stänger det här. Men Modric fick gult kort eh, minut 80 eller vad det var. Modric hade... Jättesent. Jättejättesent. Och jag är inte ja. domare. Jag, jag kan inte så mycket om domarna eller något. Men jag vet att han ska få eh, ett tidigt guldkort. Samma sak gäller Vinicius. Vinicius stacklar mm. Kondi, Kondi ramlar, Vinicius går och triggar eh, tri igång han, honom. Men då är det Kondi som får guldkort. Sen är det självklart domare till domare. Det är en domare som jag verkligen gillar och för mig är världens bästa domare. Det var han som dömde VM-finalen. Jag tror inte han tog hjälp av VAR i en enda gång. Kanske förutom Messis eh, tredje mål. Mm. I förlängningen. Alla straffar, alla straffar tog han hand om direkt. Det, och det är det vi är inne på. Var finns om du behöver använda? Behöver du inte använda VAR? Du är så klar, säker på dig själv? Fine, kör på. Han väntar in på be sista beslutet. Alltså, och lyssna in på vad VAR säger också. VAR håller med honom. Perfekt. Men, låt mig komma in också på att... Eh, det, jag är inne på att det är dyrt att ha eh, VAR. Det är ju, du betalar sex domare istället för tre. Eh, vad säger, istället för fyra. Nu börjar jag tappa bort mig. Men du betalar fyra domare just nu. Eh, kommer in var så är det helt plötsligt sju domare du ska betala. Det är lite teknikgrejer, utrustning, du ska ha rum för det. Och vem är det som får betala det här? Jo, de som går och tittar på fotboll. Det är medlemmarna. Och det är det som gör att många vill inte ha VAR, för att det blir för dyrt sen för dem. Är, jag tror många hushåll har svårt att betala den här. Är det verkligen medlemmar som betalar för VAR? Eller ja, är men det jo, men jag måste säga ja, att ha, jag, jag, jag tycker ändå Hazem har väldigt klok poäng Så det ska alla supportrar ha. Eh, nu kan ni börja älska mig, jag älskar er också. <laughs> <laughs> Nej, om vi ska stänga det här snacket om VAR eh, Visst, VAR är inte bra. Det är inte, det är inte alltid bra, men ibland behövs VAR. Förr eller senare kommer VAR finnas i Allsvenskan, oavsett om du bakom, bakom TikTok-videon lägger en hatkommentar, ni kan ingenting om fått. Men VAR kommer finnas i Allsvenskan. Och jag, tror ja. det en, en det eller, jag tror det är max inom fem år. Det är en tidsfråga. Jag tror inte ens i, inom ramen om fem år. Jag tror vi pratar om ramen om ett år, två år. Jag tror ja. det är snart. Oj! Ja. Ah, men det eh. tror inte jag. Ja, det, det är alldeles för stort motstånd i, inom den svenska sportkulturen. Aldrig att det inom två år. Två, ja, två år efter tidigt. Jag tror det. Ja, Hazem har fått insider här av, <hittills> av domarkåren. <hiss> jag jag, jag, jag tror att eh, anledningen till det är att det, nu är det många domare som flaggar upp. Eh, jag tror det här att man vill också ta bort hat mot eh, domarna. Eh, man, man är i behov av fler domare. Eh, och det ska vara en trygg miljö för domarna. Eh, även för de som är förebilder, som dömer svenska, som kommer ut i Champions League. I Champions League många vana vid att det finns VAR, och så kommer man helt plötsligt till Allsvenskan, och då är det helt plötsligt man ska klara sig utan VAR. Det är som att jag ska gå en match och döma själv, och nästa match ska jag ha headset. Det är två olika saker. Eh, prata vara tre domare och var själv. Eh, du missar offside när du är själv. Men har du tre så missar du inte. Och det är samma sak med VAR. Det är det. Så många, kommer, många kommer bli arga, många kommer hålla med om det vi säger men... Slutet av vändan, jag tror... Alltså det... Lyssna, jag, jag ska sätta ner... Avsluta det här jättefint. Sänk skatten så kommer det vara råd. Ja, herregud alltså. Jag orkar inte. <laughs> ja, ja, kör. Vi, vi är så här, hör hörni. Jag vänder mig mot kameran ja. och eh, först och främst vill jag säga stort tack till alla tittare. Eh, glöm inte att följa eh, oss på... Eh, Tiktok, glöm inte att följa oss på Youtube. Prenumerera på vår kanal. Följ oss på Tiktok, som sagt. Följ oss även på Instagram och Spotify. Eh, vi kommer även lägga upp eh, som sagt i videon så att ni vet exakt hur ni ska göra. Glöm inte heller att följa eh, Hazem eh, på Tiktok och eh, sociala medier vi kommer lägga upp så småningom. Och framförallt Hamoudi också, eh, givetvis. Eh, som eh, ni absolut ska följa på sociala medier, vi kommer lägga upp. Ni får också följa mina privata sociala medier om ni så vill. Jag vill säga stort tack grabbar till er för det här fantastiska avsnittet. Det har varit väldigt långt, en och en halv timme, vilket bara är rekord, men det visar bara att vi har många åsikter och tankar och utan att gissa för mycket, det här är inte det sista avsnittet Nej. vi gör. Eh, utan det kommer bli fler avsnitt framöver. Eh, men med det sagt vill jag säga stort tack och, eh, till alla er. Stort tack till Hamodi. Ja, det måste, vi måste, vi måste stort faktiskt stort. säga stort tack till eh, Hamoudi. Och eh, vi kommer se Hamoudi framöver, räkna med det. Precis. Eh, ja, och med det sagt så önskar vi er en eh, Fantastisk fin helg. Och eh, utan er så eh, existerar inte vår familj. Så ta hand om er så vi. oss. Yes, ciao. Bravo Moody. Uff Nu jag ska se vad jag kommer få hit. Da,